Du kanske inte känner att du är skyldig en ormbunke särskilt mycket. Men då har du fel. För trädet som blev till pappret du skriver på, boken du läser, vetet som blev till brödet du äter och tomaten som blev till ketchupen som du hade på brödet. Alla de härstammar från, ja, inte från den här alltså, och inte från någon annan ormbunke som finns nu heller, men från någonting som liknade dem och som levde för ungefär 300 miljoner år sedan. Att kliva in i ormbunkshuset i Bhutan är lite som att resa tillbaka i tiden till en värld där fröet var en ny uppfinning som ännu inte blivit så framgångsrik och de dominerande växterna på jorden var sporbärande växter. Vi ska återkomma till det här med sporer om en liten stund, men för att förstå den rollen som ormbunkarna kom att spela i evolutionen måste vi först gå tillbaka ännu längre i tiden, till de första växterna precis tagit steget upp på land. Och för det kommer vi behöva lite experthjälp. Okej, så vem är du? Jag heter Nils Kronberg och jag är lektor i botanik vid biologiska institutionen. Jag forskar och undervisar framförallt om mossor men även om andra växter. De första växterna som kom upp på land, vet vi hur de såg ut? Nej, det finns inga fossil bevarade, frånsett att det finns lite sporer som man har hittat. Och de är då omkring 460 miljoner år gamla från silurtid. Det finns flera olika typer av bevis som tyder på att levermossorna är den grupp av växter som utvecklades först när växterna gick upp på land. Jag håller i en levermossa, ni kan titta på hur den ser ut här. Det är ju rätt stor skillnad mellan att leva i vatten och leva på land. Så de måste då ha utvecklat sätt att skydda sig mot torka, utvecklat sätt att sprida sig, utvecklat sätt att hålla uppe sina skott utan att det finns vatten. Hittat sätt att ta upp näring. Men vad är det då som skiljer lummerväxter och ormbunksväxter från mossor och levermossor? Det finns flera olika saker, men ormbunksväxter och lummerväxter, de har utvecklat en ganska välutvecklad kärlvävnad som gör att de kan transportera vatten. De kan också växa på höjden på ett annat sätt än vad mossorna kan. Men lummerväxter och ormbunksväxter har ju fortfarande sporer, så då förökar de sig alltså lite på samma sätt som levermossorna och mossorna gjorde. Ja, det stämmer, men det finns också skillnader. Både ormbunkar och mossor och lummerväxter är generationsväxlare. Det innebär att de växlar mellan två generationer i sin livscykel. En generation som är sexuell och som producerar han- och honorgan. Och efter befruktning så bildas den andra generationen som vi kallar för sporofytgeneration. Och där bildas sporerna. Det där med generationsväxling tål nog att förklaras en gång till och jag vet att jag har en tendens att prata lite för fort, men ska försöka ta det lugnt den här gången. I det stora strategispel vi kallar evolutionen står varje släktlinje inför en avvägning mellan asexuell förökning och sexuell förökning. Asexuell förökning, alltså att klona sig, det är billigt och effektivt och du får en massa avkomma som har exakt samma gener som dig själv. Medan att ha sex, det är kostsamt och krångligt och det är en del logistik inblandat, men plussidan är att du får chans att blanda dina gener och då får du en mer varierad avkomma som har bättre chans att anpassa sig till olika förhållanden. Sporbärande växter har hittat ett sätt att kombinera de här två metoderna genom att helt enkelt varva dem. Det börjar alltså med en sexuellt förökande generation. Vi kallar den för gamofyten för den producerar gameter, det vill säga ägg och spermier. Spermierna befruktar äggen och det bildas en avkomma i nästa generation. Och den här generationen är asexuell. Den kallas för sporofyten för den producerar sporer. Och sporerna sprids med vinden oftast. Och där de landar så bildas det nästa generation. Och den generationen är då sexuell igen, den producerar gameter och så vidare. Det här knepet som är någonting som växterna fick med sig från sina förfäder bland algerna, det är en klassiker vi hittade på flera andra ställen i naturen. Även hos djuren, till exempel hos maneter och vissa bladlöss. Den ena stora skillnaden mellan ormbunkarna och de tidigare landväxterna, det är vilken generation som dominerar i livscykeln. Det vi ser här hos mossan, det är gamofyten, den sexuella delen, och sporofyten, den asexuella, den är kortlivad och gör inte så mycket mer än att sprida sporerna och dö. Medan hos ormbunken bredvid är det sporofyten som vi kallar ormbunke, det är den som är den dominerande delen. Och här sitter mycket riktigt sporerna, de asexuella förökningskropparna alltså. De sitter samlade i sporgömmen, oftast på undersidan av bladen, här i prydliga små rader. Men var är då gamofyterna? Ja, om man tittar under bladen där sporerna har fallit ner och om det är lite skuggigt och fuktigt och bra och om man har lite tur,
Då kan man få syn på dem. Här inne sitter det ormbunksgamofyter på stockar och stenar. Om man inte visste att det var ormbunkar man tittade på hade man knappast gissat det, för de är ganska oformliga. De har inga klara blad eller rötter. De är faktiskt ganska lika Nils levemossor. De här små liven är alltså sexuella, de producerar ägg och spermier, och här och var sticker upp från dem någonting som skulle kunna vara nybefruktade sporofyter som en dag kommer växa upp och bli hela ormbunkar. Men den andra saken som gjorde ormbunkarna så speciella, det var att tillsammans med sina kusiner lummerväxterna så utgjorde ormbunkarna de allra första kärlväxterna. Kärlväxter, det är växter som har kärlvävnad, ett slags växternas blodomlopp kan man säga, för att transportera saker långa sträckor. Vattentrycket i kärlen tillsammans med olika sorters stöttande vävnad gjorde att kärlväxterna blev mycket styvare och starkare. För första gången så slapp växterna krypa längs med marken som mossor. De kunde bli riktigt höga. Ja, detta är förresten en lummer. Liksom ormbunkarna är de alltså sporbärande kärlväxter, och en gång i tiden var de faktiskt de största växterna som fanns. Jordens allra första skogar bestod av lummerväxter, stora som träd. Idag är deras storhetstid definitivt förbi, man ser inte så mycket av lummer nu för tiden. Men de uråldriga skogarna, de finns kvar. Det var nämligen de som sen blev till det kol som vi idag gräver upp i till exempel Tyskland och eldar. Ormbunkarna däremot, de är framgångsrika även idag, och vi hittar dem över hela jorden. I Sverige ser vi dem oftast i skuggiga vrår, men i tropikerna är det vanligt att ormbunkar växer epifytiskt, klättrandes och klängandes på andra växter. Älghornsbräken finns i flera exemplar i växthusen, de är ganska svåra att missa. Det kan vara världens coolaste ormbunke. Det är en jättestor epifyt från tropiska Australien, och den har två olika sorters blad. Dels har den de stora gröna älghornsliknande fertila bladen där sporgömmorna sitter som stora bruna fläckar på undersidan. Men den riktiga hemligheten, det är de här runda sköldformade bladen vid basen. För de växer till sig och så torkar de ut och så bildar de en sån här stor korg. Och i den korgen så samlas det döda löv som sen multnar, och så blir det som en personlig kompost där ormbunken kan ha sina rötter. Simbräken har också två sorters blad, men de är anpassade för att leva i vatten. De undre bladen här, de hänger ner ungefär som rötter i vattnet, och de övre bladen, de är täckta av små krokar som håller fast luftbubblor, så att det är nästan omöjligt att sänka de här ner under vattnet. Denna Angiopteris i palmhuset är en av Bhutans absolut ståtligaste ormbunkar. Den tillhör familjen Marazziaväxter, som är den äldsta familjen ormbunkar vi känner till överhuvudtaget. Och de här jättestora bladen på uppåt 2-3 meter åtminstone, de är helt beroende av vattentrycket för att hålla sig uppe. Om växten skulle bli törstig så skulle hela ormbunken sjunka ihop. Ormbunkarna finns kvar hos oss idag som en påminnelse om urtidens skogar. Men det var i slutändan inte de som ödet så att säga hade ämnat ärva jorden. För redan då när deras storhetstid varade så var det någonstans någon liten fiffig ormbunksväxt som kommit på en ny förökningsmetod som senare skulle komma att förändra allt, fröet. Men det är en helt annan historia.